15, 18 eller 14 och 16 i matte 1a. Vi ska göra överslagsberäkning. 15 dividerar med 7,1. Ungefär. Vi har 7 redan där. Och den är närmast där är 14. Vi sänker den och vi sänker den till 7. Så blir vi 2. B. Vi har 28. 1,1, dividerar med 4,2, så sänker vi 28 till 28,1 till 28, sänker vi 4,2 till 4, så får vi 7. C, 22,9 genom 6, 6,1, så har vi. Den här är lite svårt att se. Därför om jag höjer den till 23 eller 24 så jag måste höja den här också. Men vi säger så här, den är nära 24 och det här är nära 6. Så det är ungefär 4. Det är lite svårt att se. Titta D. Eller är det svart? Ja, det får vara. 107. Dividerat med 5,3. Och det enklaste egentligen att vi kan göra är vi kan göra den till 105 genom 5 så får vi 35. Så det är helt fel nu. Tänkte på. Tänkte på. 3. 35 gånger 3 är 105. Det måste vara. 10. Ja, det måste vara 21. Är en bokstor är 20. Men ja. Det är okej med 21. För att följa den här tanken. Sänka. Okay.